Och då blir det så att säga kontrast efter bilder i färg. Det här visste man inte om. Man hade så att säga ingen beskrivning för det här före 50-talet. Men Franziska Clausen och andra hade känt att om man gjorde en rund ring så här, så fick man en studsande punkt, som hon säger på en gång. Och det gjorde hon på 20-talet, men det glömdes bort. Och sen plötsligt så har vi en rad konstnärer i Paris som försöker skaffa sig var och en för sig en originell formel, och då är det recherche, det är forskning. De sysslar med det som man kallar för simultankontraster, som redan Seurat hade hållit på och målat. Om man gör till exempel en mast i en färg och så har man bakgrund, då måste masten ändra färg i förhållande till bakgrunden. Det där hade färgteoretikerna sysslat med i 1800-talet, och det gick in i det allmänna medvetandet. Sen fanns det också något som kallades för moiré-effekter. Och moiré, det betyder ju vattring. Om ni sitter och kör en sommardag på en väg med bil ganska fort och det är alldeles blå himmel och klart, så ser ni plötsligt att över lite längre framför er så är det vatten på asfalten. Men det är det inte alls, utan det är vatten i ert öga. Alltså det blir en sån här vattring som uppstår. Och det är den vattringen som man ibland ser när damer, jag vet inte om de har det numera, men när de kommer in i sidenklänningar. Stora blåser så här, så vattrades det hela tiden, och det tillhör så att säga den eleganta stilen. Sådana här vattringar, simultankontraster och efterbilder, det intresserade dem väldigt mycket. Vi kan göra lite ögongymnastik. Den här gula kvadraten, är väldigt intressant, därför att gult är ett problem och det är en Nobelpristagare från Finland som var verksam i Sverige som heter Ragnar Granit. Han höll på och skar i ögonen och tittade på tappar och stavar och sånt där. Och så upptäckte han att vi har inga mottagare i ögat för andra färger än det som är rött, blått och grönt. Grönt är alltså en primärfärg rent optiskt sett. Men vi har inga mottagare för gult. Och det här är väldigt märkvärdigt, för tittar jag på det där så ser jag ju gult alltså. Och det innebär att vi har blandade effekter, och precis samma sak är det, så vitt jag kan förstå, på tv-skärmen. Att man klarar sig utan det gula. Men går man nu och tittar på den här gula så ser man genast vid fixering att det plötsligt blir oerhört mycket intensivare gult i kanten. Och så flyttar man ögat dit och då ser man att det blir kallblått, ljust kallblått i kanten. Och sen har man väl upptäckt det, och så tittar man in på det här, då börjar det bli en massa grejer som kör på det här sättet i ögat. Det här kallas 60-talet och framåt oppkonst. För det är klart, all konst är ju optisk, men det här var optisk på en särskild mening. Nämligen att man prövade hur saker som man inte målade, det uppkom i blickfältet på den som tittar på det. Och det är ett slags kalkylerat trolleri som konstnären gör på det sättet. Den första som håller på och upptäcker att vi har såna här egendomliga mottagningar i ögat, det är faktiskt Van Gogh. Han blev lätt påverkad i ögonen för att han fick väldigt mycket digitalis preparat i sig när han började bli sjuk i arv. Och sen målade han en målning som heter Stjärnenatt och några andra angränsande målningar. Och där så ser man mängder med stjärnor och virvlar på himlen. Men så tittar man ner och då ser man en hel stadsbygd. Och jag har varit i Arl och jag har varit i sommartid när den här målades. Och jag har gått ut i Arl och jag har inte sett någon stadsbild där. Jag ser bara lysmaskar på marken och så lite lyktor. Det här är helt enkelt ett landskap som Van Gogh har gjort. Och så han tittar på solen väldigt intensivt, och då blir det en massa sådana här efterbildssolar. Och det är det som man sen har kallat då för stjärnor, vilket det inte alls är, utan
Det är efterbilder av solarna. Men där avmålar han efterbilderna. De här konstnärerna som arbetar i den här branschen, de skapar efterbilder hos er, men det ser man inte på själva bildytan, utan det ser man i sitt eget blickfält. Det är därför man kan säga att det här är en enorm uppfinning i konstens historia som kommer att bli en kungsväg för en rad intelligenta och forskande konstnärer under från 40-talet och framåt. Vi har naturligtvis Richard Mortensen i Danmark, Lars Gunnar Nordström i Finland och Olle Bertling i Sverige, Erik O. Olsson i Sverige och så vidare. Och sen om vi tittar ut i världen så är det ju naturligtvis Vasarely och som har ju väckt ett väldigt uppseende med sina skapande av sina moiré-effekter och sina efterbilder och sitt projektiv. Alltså det är inte perspektiv som går inåt utan det går utåt så här. Så att man gör en bulle så går alla människor fram och så känner man, är den rak här? Men då ser man en bulle som går framåt istället. På det sättet kan man måla bullar och sådant så att de ser ut som de kommer ut ur bildytan. Och det här kan man ju säga att Bengt Orhoff har en plats och är tidigt ute och laborerar. Det finns likheter med de andra, men de likheterna är vad man skulle kunna kalla för familjelikheter. I en familj så är inga alldeles riktigt lika varandra. Ett tag så arbetar Orhoff med såna här stavar som ser ut som tvådimensionella skulpturer. Och det är ungefär som gränsar nästan till Bertlings spindelben som han gör som skulpturer och som han sen gör grafiskt också och har gjort en del målningar av. Vem som är först och vem som är efter, det är fullständigt likgiltigt här. För det, när man talar om impressionism så grubblar man ju inte om vem som uppfann impressionismen och vem som påverkade de andra. De ligger så att säga i ett forskningsteam och inspireras av varandra och så driver man forskningen lite längre fram ena dagen och så går man ut och tittar och man kan säga att i vår tid så är informationen om konsten enormt snabb därför att man har så utmärkta tidskrifter med utomordentliga reproduktioner. Så här ligger nu Orhoff kan man säga i främsta ledet för det man kallar för avantgard i Sverige. Och han hade naturligtvis väldigt mycket oförstående personer, men på 70-talet när jag började regelbundet besöka Helsingborg så talade man om honom som den store modernisten i stan. Han hade tidtals slutat med att måla och det berodde på att han knöts till Johannes Fors som är en glashytta och där gjorde han glas. Det finns i vitrinen här några glasföremål. Tyvärr finns inte ett par saker som intresserade honom mycket. Han kom till England och där fick han se Bridget Riley, hon avled nyligen, Dame Bridget Riley, hon har adlats till och med. Och hon gjorde randiga saker så här. Och då blev det vattring och om man ruskar på huvudet lite, när man tittar på en sån målning som Bridget Riley gjort så ser det ut som en gardin som viftar i blåsten på något sätt. Det är trolleri som hon gör. Lite av den här randigheten som Bridget Riley har, jag har i sina glasverk, Bengt Orhoff, han gjorde en rad såna här stripes på det hela. Och då uppstår det här fenomenet, ett stroboskopiskt fenomen heter det på finspråk, som jag upplevde när jag på Lidingön som gosse skulle gå hem från skolan. Och då fanns det på den tiden trästaket så här, som med vertikala mellanrum. Och sen kom man fram till hörnet så här så det var två trästaket. Och då så när man gick förbi så här så upptäckte man till sin förvåning att det blev ett tredje trästaket som stod så här och darrade på det här sättet. Och det är en stroboskopisk effekt. De flesta människor tänker inte på sånt här. De abstraherar det fort. Men somliga stannar och grubblar. Vad konstigt att det ska se ut så där.